Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi prata om den här. Om ni följer Angelica Nyqvist här på YouTube så vet ni redan att hon har släppt en collaboration med Odensai. Det här är alltså Angelica Nyqvist hela och den är så himla fin. Jag är i och för sig inte chockad över någonting som Angelica släpper. Det är väl klart att det är fint. Det här måste vara en av de snyggaste paletterna, omslaget som jag någonsin har sett. Det är verkligen Angelica och det är verkligen Odensai. Jag är så taggad. Som ni kanske vet är Angelica Nyqvist en god vän åt mig. Och jag tycker att hon är en helt fantastisk kvinna. Och jag är väldigt, väldigt taggad på att få leka lite med den här paletten mer. Jag har inte testat den tidigare. Jag har dock sett lite bilder, vi har pratat om den. Och jag är så glad för hennes skull. Den släpps inte riktigt nu. Jag kommer släppa alla detaljer om det. Jag skriver det nere i beskrivningen så att det blir helt korrekt. Men om jag inte missminner mig så är det den 14 som den släpps. Hon har precis visat den på sin kanal och jag tänkte givetvis att jag skulle visa den här på min. Och jag har fått den här ifrån henne givetvis och jag är så taggad, det är en så fin palett. Den har gröna, den har lite neutrala, den har rosa, den har en väldigt rolig mix. Och jag har den första looken som jag precis ska göra här i nästa klipp just nu på mig och jag är much excited. Tyvärr så kom en av mina skuggor lite sönder, den här rosa, men shit happens, life goes on. Så all information om paletten, släppet, vad ni kan köpa den etc. kommer jag lämna ner i min beskrivning. Så har ni några frågor där, kika över till Angelica, jag kommer givetvis länka hennes kanal. Och nu tänker jag att vi hoppar in i den här videon där jag testar hennes fantastiskt magiska palett. Och som sagt, den är så himla vacker. Så jag är så taggad att få fortsätta spela in lite lux till er framöver. Låt oss då börja med den första looken ifrån Angelicas fina, fina palett. I am very excited, jag ska inte prata mer. Ni har givetvis hört om det i introt. Alltså, så taggad. Låt oss börja. Jag kommer börja med att lägga min ögonskuggsbas som jag alltid använder. Och favoriten är ju från Gloss Gods, det är deras nya That Base. Och jag har den i färgen 3 som jag kommer lägga på hela mina lock innan vi applicerar ögonskuggan. I'm so excited. I den här första looken så ska vi definitivt göra någonting grönt, ni vet att jag älskar grönt och jag tänker att vi ska börja med den här mörka, matta grön, nästan lite grönblåa och den heter Ouroboros, det är säkert inte så man säger det men det spelar ingen roll, det är den vi ska applicera och jag tänker att jag gör ett halo eye idag. Åh gud, alltså jag gillar Odensai, jag har testat en del saker från deras men det är inte min favoritformula. Och det här har jag och Angelica pratat om jättemycket. Men det känns verkligen som att de har steppat upp och det känns också som att Angelica inte skulle sätta sitt namn på någonting som inte är fabulöst. Om ni någonsin har träffat Angelica så skulle ni veta att hon är den mest ambitiösa och mest, alltså hon skulle aldrig sätta sitt namn på någonting som inte är 6000% bra. Så att jag har väldigt, väldigt, väldigt stora förhoppningar och om den här är så bra som jag hoppas att den är då kommer jag att vara ett stort Odensai fan efter det här. Jag börjar med att applicera den här, åh gud vad fin pigmentering. Åh! Jag har ju sett Angelica swatcha de här och liksom vi har pratat om dem. Okej, alltså wow. Kolla. Vilken fin pigmentering. Alltså, jag är ju inte chockad men ändå så blir man chockad när någonting är så här fint. Okej, den här appliceras så himla fint. Jag är chockad fast ändå inte direkt, om jag ska vara ärlig. Jag applicerar den i yttre och inre delen. Om du har ett mindre öga, dra inte upp skuggan lika högt som mig. Men jag vill att skuggan ska synas även när jag slappnar av här. När jag tittar rakt framåt så vill jag att den ska synas. Så jag drar upp den precis över min globlinje. Sen blandar jag ut den lite, lite grann. Jag klappar lite så här, men jag bryr mig inte så jättemycket om det. För nästa skugga ska få hjälpa till att blända. Jag tror att jag tar den här skuggan som är nästan, jag vet inte om jag skulle kalla den gul, jo det gör jag. Det är en gul, den heter Underworld. Och den tänker jag nu att jag ska ta med en fluffig liten pensel precis över den här gröna. Och sen så kommer jag avsluta med en till, men jag kör då den här som heter Underworld på den här färgen, bländar ihop den och lite lite uppåt. Så jag börjar alltså först och klappar på den, på den gröna kanten, gud vilken fin skugga. Oj oj oj. Låt oss se om de här lyckas blända ihop väldigt fint. Jag jobbar de här skuggorna uppåt lite grann och sen jobbar jag också att connecta ihop dem. Jag connectar ihop alla skuggor där förutom just den mörka gröna. Den kommer komma i placen givetvis. Men wow. De är fina och de bländar och de bländar väldigt fint på egen hand. Det är dock en ganska skarp kant mellan den gröna och den gula. Och det kan vi väldigt, väldigt enkelt fixa till.
Alltså de här färgerna är faktiskt väldigt unika. Det vet jag för att jag har pratat med Angelica om det. Men hon har verkligen lyckats att hitta en underton på dem som jag faktiskt inte äger så många skuggor av. Jag tror inte att jag har någon gul som är så här. Den är typ nästan lite grön och nästan lite neonig utan att vara för skrikig. Väldigt, väldigt intressant skugga. Jag går tillbaka till förra pensel med den gröna skuggan. Jag tar ingen ny produkt nu, utan jag kommer lägga den på den mörka och sen kommer jag bara börja och fösa den här uppåt lite grann. Och det är bara för att hjälpa till med den mörkare, eller med den gula. Det ser väldigt bra ut. Nu börjar det bli som en ljusare grön precis i mitten av skuggorna. Jag tar jätteliten ny skugga, jag drar av den ordentligt. Och sen drar jag bara och bländar och bländar. Jag skulle säga att det här steget är det som tar längst tid och det som gör att hela skugglucken blir väldigt, väldigt flawless liksom. Så då av hela tiden så att jag tar väldigt lite produkt, för jag vill fortfarande ha det gula, att det ska vara gult. Och jag kan också gå tillbaka till den penseln och den gula skuggan och hjälpa till att blända. Men det viktigaste är att det inte blir en och samma färg alltihop bara, utan att det faktiskt blir en grön och en gul färg. Nu börjar det verkligen att komma samman. Och jag ska gå tillbaka säkerligen med de här stegen och justera lite grann. Men jag tar en större fluffig pensel. Den här är en sån här pensel med lite, alltså den är ganska rivig. Och det är för att jag vill att den verkligen ska blända väldigt, väldigt mjukt. Och då kommer jag gå in i den sista ljusa här som jag tänkte att jag skulle använda. Och det är Rebirth. Som är den här mer pastelliga gula än vad den här neoniga gula är. Och det kommer bli väldigt fint tror jag. Så jag tar väldigt lite på toppen av penseln. Slår av. Och sen så lägger jag den överallt ihop. Och börjar blända uppifrån egentligen. Se till att lämna lite skugga mellan ögonbrynet. Eller vad man säger. Så att det inte blir hela vägen. Och neråt. Och sen så liksom rör jag bara fram och tillbaka. Och den här är både ganska ljus. Och den är väldigt mycket mjukare än de andra två skuggorna. Så bla bla bla. Blanda på. Låt det ta sin tid. De här två gula är magnifika. Jag gillar verkligen den gröna, men de här två gula är unbelievable. I really like them. De är verkligen så himla fina. Mjuka upp, mjuka upp, mjuka upp tills du känner dig nöjd. Sen så är det den här sista övergången bara då som ni avgör hur bländat ni vill ha det. Jag tycker att det är ganska bländat och den ser ganska hårt ut i mitten. För att jag har inte lagt något skimmer än. Jag tror att det kommer bli ganska bra när skimret är på. Okej, så egentligen vill jag använda fingrarna. För det ser ut som en skugga som är finast med fingrarna. Men de här long ass naglarna kommer att göra det så svårt. Så jag kommer ta den här först som heter Venom på en platt pensel. Oh, ganska smuliga. Inte jätte, men ganska. Sen kommer jag lägga den på min kant. Åh, jävlar. Jag avled. Jag kunde misstänka att den här skulle vara så jävla fin. Jag lägger det precis så att det finns ett litet hål i mitten. Men jag ska ha en till matt där. Åh jävla vilken fint skimmer. Så här fina skimmer har inte, tycker jag, Odens Eye tidigare skimmer varit. Inte för att de nödvändigtvis har varit fula. Absolut inte. Men jag upplever inte att de har varit så här krämiga och så här fina tidigare. Kolla. Jag vänder bara på penseln. Jag är helt till mig nu. Jag vänder bara på penseln och sen så tar jag Florence, eller jag vet inte om man säger så. Det är ju inte, det säger man ju absolut inte förresten. Florence är ju för fan en stad. Florescence säger man ju. Det är ju lite så här toxic sludge grönt liksom. På bästa möjliga sätt givetvis. Ljus skimmer gulgrönt i mitten. Kolla. Okej, okay, I'm dead. De mattar i all öra, Angelica. Men det här. Okej. Okay. Damn. Jag vet inte vad jag ska säga. Helvete vad fin. Sen tar jag bara den sista fluffiga penseln och går över kanterna. Även så att skimret blir mjukt upp till. Och jävlar vad fint. Jag gör det andra ögat. Gör min bas. Sätter på ett par fransar. Och sen ser vi den färdiga looken. Och boom, där är min första look tillsammans med Angelica Nyqvist, nya collab med Odens Eye. Och wow, den här looken är så fin. Den där jag gjorde med underfransarna är att lägga samma skuggor som den där uppe under ögat. Och alltså den är så himla fin, alltså verkligen. Jag älskar den här looken, jag tycker att det blev hur bra som helst. Jag ser så mycket fram emot att göra fler looks med denna palett. Låt oss fortsätta.
Okej hörni, dags för look nummer 2. Jag har redan primat mina ögonlock, jag har redan basen på mig. Och vi ska hoppa direkt in i ögonskuggan och jag är så himla taggad. Jag ska göra någonting rosa tänkte jag nu som ska matcha mina naglar. Men jag tror att jag gör ett half cut crease den här gången. Och jag tror jag kommer använda färgen sutt till att börja med för att få lite mörkhet i hela looken. Jag börjar alltså klappa in sutt här nere. Ooh, den är fin! Och jag går inte så långt upp för att jag tänker att jag gör som en lite sotad moment längst ut på den här, men wow. Okej. Jag gör även bara ett öga på den här sidan, så jag kommer jag fatt med andra ögat sedan. Jag använder en sån här liten, ni vet, som man kan dra av pigmentet i. Från en pensel, jag kan länka en här nedanför om jag kommer ihåg ifall ni är sugna på en. Sedan kommer jag då gå in med Goddess som är den här mörka rosa. Och den ser så fin ut och det var ju tyvärr den skuggan som kom sönder i min palett. Men jag tror det kommer bli bra. Så samma pensel, jag är alltså på en Hiccup någonting. Soft Definer från Hiccup är jag på. Och den kommer jag lägga precis över den här. Oj vad fin. Kolla. Oh, I'm gonna be so beautiful. Och det gör ingenting att den går över den mörka, det kommer vi rätta till sen. Och jag kommer dra in den här nästan hela vägen. För att jag tänker som sagt att vi gör ett half cut crease idag. Alltså, jävlar vilken fin rosa. Den här skuggan börjar jag direkt svepa för att jag ska göra en väldigt ljus rosa längst upp. Och det gör ingenting att den här delen är som sagt lite messy, den första mörka liksom. Den här rosa är så pigmenterad. Men jag börjar i alla fall att blända ut den här lite försiktigt med den här skuggan. Och jag går hela vägen in för att jag sen kommer att skära ut då det här halva cut creaset. Och det är ju en av de mest smickrande typer av sminkningar tycker jag själv på min egen ögonform. Jag tar en annan helt ren pensel bara och går över kanten. Och nu vill jag att den här ska vara ganska bländad innan jag går in med nästa skugga. Och det är bara för att jag tror att den här ljusaste, som heter Hela faktiskt, precis som paletten, kommer inte riktigt att klara av den hela bländen. Så jag bländar liksom utan någonting annat. Jag ser till att den här är helt utbländad innan jag går in med den största fluffiga penseln liksom. Max E40 ifrån Sigma, stor fluffig pensel. Och sen går vi då in i Hela som är, här ligger en pensel. Sen går vi alltså in med Hela då som är den här ljus, nästan lite smutsrosa. Vansinnigt fin skugga. De här matta skuggorna tycker jag var ännu finare än de matta jag använde i förra looken. Och jag, åh, jag älskar ju rosa skuggor, jag älskar rosa, jag älskar rött, jag älskar allting. Och fan, jag älskar alla färger, men försöker jag lura. Skitsamma, nu tar jag stor fluffig pensel och börjar att blända upp i den här. Samma sak som förra gången, akta er så att ni inte får upp skuggan hela vägen. Gud, mycket mer pigmenterad än vad jag trodde. Hela vägen till brynet, utan se till att det finns lite spelrum att leka med. Och jag vet att den här mörkaste skuggan ser lite rolig ut nu. Men jag tänker att jag ska göra en eyeliner till alltihop. Och då kommer den där liksom grunden hjälpa till att blända den sotade linen i hörnet. Jag tror att det blir bra. Men vi ska se alltså den här skuggan. Okej, passande att Hela i hela paletten är den absolut finaste hittills. Den bländas som en dröm. Mjuk. Superfint. Så innan jag egentligen gör någonting mer med färgerna så kommer jag nu att skära ut mitt half cut crease. Och det här är så svårt att göra medan jag pratar, så jag försöker inte ens. Och jag kommer ta den vita ögonskuggsbasen ifrån Gloss Gods. Det här är alltså inte den färgen som jag har på hela locket, utan det är den vita som jag kommer använda för att skära ut det här half cut creaset. Nyckeln med half cut crease är att använda en ganska platt, eller en väldigt platt, ganska tunn pensel för att verkligen göra det sharp. Och jag gillar att klappa på den blandat med lite swiping motions. Det är inte jättesvårt att göra ett half cut crease, men det tar lite övning gör det. Så jag kör den vita basen för att verkligen få skuggorna att poppa efteråt. Åh, det här kommer bli så himla bra. Och sedan när jag har skärt ut det här då, jag klappar ner skuggan lite grann, speciellt emellan de här två färgerna, för att det ska blända ut lite, så kommer vi gå in med skimmer. Och jag vet inte riktigt vilka färger vi ska använda, men jag tror att vi kommer köra på. Jag tror att vi kör Double Sided, som är den här ljusaste i paletten, skimmer, och Hellfire. Så jag kommer börja med Double Sided precis i inre delen, och sen fortsätter jag ut med Hellfire. Jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt fint.
Jag kan ju säga att double side... Shit, jag tappade alla ord. Jag kan säga att den här double sided... den är inte lika ljus på ögonen, för den har verkligen en sjukt fin duochrome. Shit. Men jag kan säga att den är väldigt, väldigt krämig. Så den beter sig nästan som en kräm i pannan. Men kolla. Jag vänder bara på den platta penseln och plockar upp Hellfire, som är lite mer som de tidigare skimmerna. Jag kan säga att duochromen är betydligt mer krämigare, och de vanliga skimmerna, eller vad man ska kalla dem, är betydligt mer smuligare. Och det är bara personlig preferens. Jag har inget problem med några. Vanligtvis har jag inte min bas på mig innan, så då är det ännu mindre viktigt. Gud vad sjukt att det är Hellfire som upplevs som ljusare än duochromen. Men det här kommer bli hur bra som helst. Ja, det faller ner lite grann under ögonen. Inga jättemängder. Om det nu är en big deal så gör inte det. Jag har inte lagt min concealer under ögonen, så det kommer jag göra sen. Så för mig är det lugna puckar. Alltså så himla fint. Den första skuggan och den, alltså den här mörka då, som heter Soot. Jag tror att man säger Soot. Och den första penseln kommer jag nu att gå över kanten längst ut och packa på lite grann. Jag kommer sota den här lite mer sen. Men jag ska sota in en eyeliner i det här, tänkte jag nu. Så jag sotar upp den så långt och in och utåt som jag vill. Men jag vill inte tappa effekten av att det här är en rosa cut crease liksom. Inte ett mörkt. Men när jag har blåsat ut den lite grann, så går jag nu ut med en eyeliner. Det här, du kan ta vilken eyeliner som helst. Just den här är från Surratt. Den är pissdyr. Och så kommer jag bara göra en rak eyeliner ut till den mörka. Och sen kommer jag sota ihop dem. När jag har lagt eyeliner så går jag in med Soot igen. Och liksom sotar uppe på eyeliner, eller vad man ska säga. Så att man inte ser vart eyeliner tar slut eller själva skuggan. Och det ger en fruktansvärt fin sotad effekt. Och de här skuggorna är så himla fina. Och sen bländar jag bara in det sista rosa så att vi inte tappar den i ytterkanten. Så långt upp eller så långt ner som du vill. Hur mörkt du vill ha det, det gör du helt som du vill. Och du behöver absolut inte göra eyeliner-steget om du inte vill. Bländar längst ut som en boss. Och sen är vi färdiga. Alltså jag älskar looken. Wow. Jag sätter på mig ett par fransar igen. Och gör givetvis det andra ögat. Och sen ska ni få se hur det blev. Och där har ni look nummer 2 med Angelica Nyqvist palett tillsammans med Odin's Eye. Och den här looken, alltså jag vet inte vilken jag tycker bäst om hittills, den gröna eller den rosa, men it looks pretty damn cool to me. Och den är jättefin i det. Jag har inga direkta klagomål. Jag kan tycka, jag vet inte om det syns, nu har jag liksom blåst av den här några gånger och så. Jag tycker att de här skimriga skuggorna är lite smuliga för min smak. Duochromen var väldigt, väldigt krämig. Och det gör att jag är rädd att den kommer torka ut över tid. Men det kanske bara är mina liksom farhågor. Säger man så? Farvågor? Ja, ni fattar vad jag menar. Det kanske är bara jag som överdriver. Men oavsett så är de ju så fina. Jag älskar kombinationen. Och jag tror inte att man kan se på look nummer 1 och 2 och säga att det är samma palett. Och jag är så himla imponerad över det. Definitivt. Men det blir i alla fall en look till. Så att jag hoppas att ni hänger med och tittar. Hoppas att ni har gillat den här looken. Och nu fortsätter vi. Okej, så vi är tillbaka för look nummer 3 och jag har använt That Base precis som vanligt. Jag har länkat den här nedanför. Och nu ska vi gå in då i Angelicas palett ytterligare en gång. Och den här gången blir det svårare, jag vet inte riktigt vad jag ska göra för någonting. Men någonting ska vi definitivt titta på. Okej hörni, dags för look nummer 3. Jag har absolut ingen aning om vad jag ska göra idag. Jag har redan primat mina ögonlock den här gången då, och det är That Base ifrån Gloss Gods. Jag länkar den här nedanför. Jag tror att jag ska dyka in i någon av skimrarna som jag inte har gjort innan. Kanske den här som heter Complete eller Reverse, är jättefin ut. Tillåt mig och testa mig fram lite. Jag går in med Sigma E25 Max i färgen som heter Complete och packar den på mitt lock först. Oj vad fin. Oj. Låt oss se om vi får upp någon bra skimmerhet med lite fluffigare pensel. Färgen är så fin, den är så unexpected ändå. Vet ni vad, jag drar in den här hela vägen på, det här är en jättefin skugga. Låt oss göra en sotning då. Jag drar upp den här hela vägen upp till, vad ska man säga, den delen som rör sig. Alltså hela den fasta. Eller nej, det blir det ju inte. Hela den rörliga delen utan locket helt enkelt. Den här är jättefin. Vilken fin sotning det här kommer bli, tror jag.
Och sen så börjar jag sota kanterna lite grann, även om det är en skimrig skugga. Sen så tar jag en helt vanlig Sigma E25, den är inte använd, den är bara stainad som tusan. Och sen så tror jag att jag går in kanske i moss. Jag måste säga dock, och det här är nog kanske bara personlig preferens, jag tycker att de här fyra matta är ganska mycket lika. Jag hade hellre sett, tror jag, en till typ som är inne med de rosa lite bättre, eller en mer skrikig mattgrön. Alltså jag hade önskat att till exempel den här skulle vara mer lik skimret bredvid. Det är väl bara personlig preferens. Det ska bli jättekul, jag har inte fått göra den här innan när jag spelar in den här videon. Det ska bli jättekul att se vad Angelica kombinerar för färger i sina videor liksom, hon kommer använda den här. För att jag tror att hon kommer ha en mycket bättre bild i huvudet av vad hon har tänkt med färgerna. Jag tror att hon kommer få jättemycket inspiration. Men jag personligen hade gärna sett en mer skrikig grön. Men nu tar jag moss som är här på en vanlig Sigma E25. Och sen kommer jag blända den precis över den här. Okej, nu önskar jag att jag hade gjort en look som var fokus på moss, för den här gröna är så fin. Det är som en, vad ska man säga, det är som en ljus militärgrön typ. Det är en väldigt smutsig grön. Och den är jättefin. Det spelar ingen roll att den lägger sig lite över skimret, det kan vi alltid fixa till senare. Jag fokuserar på blända kanten, sen kommer jag lägga på lite mer av skimmerdelen sen liksom. Den här skuggan är jättefin, jag undrar om inte det här är min personliga favorit hittills. Jag trodde inte att det skulle vara en matt skugga som skulle bli min favorit, men den här är så himla fin. Sedan går jag in med en stor fluffig pensel med samma skugga. Jag tror, jag älskar den här gröna så mycket att jag går inte in med en av de mattare längst upp. Det känns också som att jag fått en bra bild av skuggorna. Så i recensionssyfte så känner jag kanske inte att ni behöver mer information vad ni tycker om paletten, men jag kommer 100 miljoner procent att göra fler looks med den här paletten, men den är det är jättefin. Det tar kanske en vecka eller så tills jag får upp några på min Instagram. För att när ni ser den här videon, då ligger jag i min säng och har precis dragit ut en visdomstand. En väldigt, väldigt elak och dubbel visdomstand. Så jag kommer ha ett väldigt, väldigt stort jack i min mun väldigt länge. Så det kommer så fort det har läkt. När det här är färdigt här med bländandet, då går jag in med första skuggan igen. För att jag ska ta tillbaka skimret över hela locket. Och det är viktigt att inte blända den för långt upp nu då, för då förstör jag ju den gröna blenden. Men jag vill fortfarande ha det här dunderfina skimret på locket. Den här looken kommer bli super nice. Jag tror dock, och jag undrar om jag ska vara så vild, jag tror att jag tar fingret och så tar jag den här som heter River. Det ser ut, jag ska se om jag har rätt. Ah, den har liksom inte, den har ingen färgad bas, ser ni? Den går i en duochrome från kanske lila till grönt. Jag tar den här, heter alltså River. Och jag kommer bara lägga den på mitten nu. Och kolla vilket beslut. Okej. Det kommer bara ge mer dimension. Och det här är hur lux blir någonting extra speciellt. Fy fanken vad fint. Alltså på fingret är den helt lila och på ögat är den grön. Alltså gud vad fint. Helt magnifikt skugga. De här var jättefina. Det blev mycket mycket grönare än vad jag trodde. Jag gillar verkligen djupet i... Du, jag har smutsat ner den här så mycket nu. I Complete, så himla fin. Men den här duochromen kommer jag vara besatt av. Påminner mig otroligt mycket om några skuggor som jag testade precis innan jul. Ifrån Max julkollektion. Påminner mig den här otroligt mycket. Vilket är kul, för det var många av er som älskade den. But I really like it. Jag gör resten nu hörni. Ansiktet, fransar, det andra ögat. Och sen får ni se hur det ser ut. Och där är min tredje och sista look för den här video färdig med Angelica Nyqvist collab tillsammans med Odens Eye. Och jag vet inte vad jag ska säga. Den här ögonsminkningen blev nog min absoluta favorit hittills utav dem. Angelica min vän, jag vet att du tittar på det här. Alltså det är en helt fantastiskt fin palett. Grattis till den här collaben. Grattis Odens Eye för att ni har kunnat bäga Angelica. Det är fantastiskt, det är en jättekul palett, det är en jättefin palett. Jag har egentligen inga som helst klagomål på formula och ingenting. Jag tycker att ni har gjort ett fantastiskt, fantastiskt jobb och så himla roligt. Och den här looken blev ju bara så himla bra, jag hoppas att ni gillade den också. Vilken av de här tre luckorna gillar ni allra mest? Lova att säga det nere i kommentarsfältet. Och
Glöm för bövelen inte att kika ner i beskrivningen. Där skriver jag all information om paletten, om collaben, om allting som jag kan reda på och behöver veta. Skriver jag nedanför. Datum, allting. Och givetvis både Angelicas video med lanseringen liksom, och hennes YouTube-kanal. Så glöm inte bort att kika in henne, because she is fabulous. Hon pratar ju då engelska dock, om man inte gillar det, men det är ingen fara, ni kommer älska henne oavsett. Så, grattis igen, superfin palett. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.